So, what's up, dudes? We are on the JSR Meet. JSR stands for Jönköping Street Racing. They hold a meet like every month, five times a year on the summer. And I think this is the third meet. And you know, beautiful weather, nice cars, and yeah, life's good. And I bought my bike because that's the best vehicle I had to offer. And right now I'm waiting for my friends. Wind grabbed hold of my wheel, so I couldn't continue that wheelie. What the fuck do you want, man? What the fuck do you want? Who are you on a fucking bus lane, idiot? Are going to try doing a rolling burnout. Woohoo! I believe I need some higher gears. Yeah, that was sketchy, I can tell you that. That was fucking sketchy, man. But hey, it worked. It worked great, actually. It worked goddamn great. How does my tire look, though? That's another question. That's a question for another time. Well, there we go. Rolling burnout.
Nu tänkte jag att jag skulle försöka improvisera en rullande burnout. Nu ska jag gå på polisen. Nej. Jo, så jag vet inte. Jag bara la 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 la. Jag ser ju inte ett skit här. Ja, det är mörkt här. Ja, så har jag solbriller på mig. Ja, jävligt fel motor. Ja, tack. Ja, jag har moppis eller? Ja, det är bra. Kör du bakhjulen med eller? Ja. Cirklar. Så du? Cirklar. Nej, jag har inte lärt mig den. På god väg. Du bara skaffa stuntbroms och köra. Ja. Det är dyrt, men det är värt det. Och sen är det bara att byta upp sig. Ja. Och backa inte för pengarna, för det blir bara dyrare. Tro mig, det blir bara dyrare. Ja. Du vill bara större och större saker. Så är det. Sen vill du ha bil också. Ja. Och lagom där, då har du träffat någon. Då ska du köpa ett hus. Ja. Får du barn. Okej, nu tar det kanske lite långt. Nu blir det tragiskt. Men kör hårt. Ja, samma. Ha det gött. Vild gissning att ni var här. Så du tävlar nu eller? Ja, vet fan. Om vi förlorar stenhårt. Nej, ja. Brutalt. Men hallå. Om man kör måste man, om man åker runt så då, ja. Ja, du åker runt så. Ja, du vet att du måste ha körkort om du ska köra. Ja, du va? Va? Ska vi köra då eller? Ja, om ingen annan kör kan vi lika väl göra det. So this is the race. So far, not many cars have chosen to race, but we have, and I lost because he has a 900cc bike. I just can't beat that, you know. Oh yeah, boy. But if there's something I know, it's how to wheelie. Yeah, boy. Yeah.